Nu ska vi prata riktigt bra svensk chark. Mellan Uppsala och Enköping så huserar Kristoffer Fransén tillsammans med sin fru och ett gäng Linderödsvin. Linderödsvin, det är liksom den enda kvarvarande svenska rasen som inte har blandats upp med några andra. Och där har han ett gäng grisar som går ute året runt. Jag var där för säkert 1,5-2 år sedan och spelade in en podcast. Och varit så vansinnigt fascinerad över hur man kan liksom ge sig 17 på att göra så himla bra grejer med kött. Han har ju gjort en bok som handlar om hur man gör egen korv, vilket har blivit lite av liksom en hipsterbibel. Så den är ju riktigt, riktigt bra. Och han gör ju jättemycket bra korvar, men han har äntligen också börjat sälja annat kött. Om man går in på hans sajt, ni hittar länken i beskrivningen till den här filmen, där under. Då kan man skriva upp sig på hans nyhetsbrev. Och då får man reda på när han kommer ut och levererar i Uppsala och Stockholm. Och det är så himla smidigt, för då bara skriver man i vad man vill ha och så möter man upp honom och så betalar man och så får man liksom världens bästa kött. Jag har tidigare gjort ett recept på hur man gör perfekta fläskkotletter och då var det många som reagerade över att det var så grym fettkappa. Och det var verkligen så chockerande bra. Nu senast här så köpte jag ett gäng skinkor, lite korv och olika saker. Jag tänkte jag skulle ta och visa upp det och bara smaka av dem så får ni se det. Först ut är den här lufttorkade kotlettraden. Ni ser ju liksom bara fettkappen på den här, hur magnifikt fin den är. Och den luktar ljuvligt, den luktar liksom nöt och det här... Fettet som sitter runt omkring är liksom, det nästan smälter i fingrarna. Så här ohyggligt tunna skivor. Bara smälter i munnen, det finns nästan inget tuggmotstånd. Det finns någon kryddning på den som är alldeles ljuvlig. Den smakar liksom skog på ett fräscht sätt. Och den bara, liksom, den bara smälter, det är helt magnifikt. När man läser på lite så ser man att den är kryddad med fänkålsfrö och det är alldeles, alldeles lagom mycket. Det tar liksom inte över utan snarare framhäver den här köttsmaken. Den är liksom, den är helt galen. Jag kan inte tänka mig att man äter en annat sätt än bara precis som den är. Det jag tycker är lite fascinerande, det är också det att vi går och köper svindyr parmaskinka. Vi har ingen aning om hur de där stackars italienska grisarna har haft det. Hur ser det ut i Italien? Det är liksom, det är inte en fråga som någon någonsin tar upp. Vi tycker bara att det är schysst att den är äkta italiensk. Och så frågar man sig inte hur liksom ekonomin går ihop. Det här köttet, det kostar ju självklart en del, men han skulle ärligt talat kunna ta mycket mer betalt. Ja, det är nästan så att jag vill skälla på honom lite ibland att du måste ta mer betalt för dina grejer. De är så pass bra och det ligger så mycket hantverk bakom det. Men det är också det att grisarna här har fått gått ute hela året. De slaktas i närheten och skickas tillbaka sen. Det är väldigt lite transporter inblandat i det här och hela processen är ju ganska human. Men framförallt när man har varit där och sett hur bra grisarna har det så vill man ju liksom bara stötta dem på alla sätt. Next up, lufttorkad karé. Och den här är ju liksom mycket mörkare i köttet. Den här är lite svagt kryddad och lufttorkad. Och... Millimeter tjocka skivor och de smakar liksom här umami-tonerna är galna. Det är liksom, man känner nästan en... Det är väldigt mustigt, det är väldigt mycket, mycket smak. Det är liksom... och den ligger kvar i munnen jättelångt efter och det är perfekt salthalt i den. Och den är galen, den är riktigt, riktigt bra. Det här är ett lufttorkat skinkhjärta. Det är förmodligen då alltså själva kärnan i skinkan. Jag minns inte riktigt hur länge den var torkad, men det var bra länge. Och det här var liksom veckans höjdpunkt tydligen. Och så ska jag servera det rumstempererad nu så att den... Men skjut mig bra. Många reagerar ju på när man köper liksom den här klassiska italienska skinkan att det här fettet blir lite väl mycket. Men här är det bara liksom en smakförstärkare. Den smälter i munnen. Det blir liksom aldrig för mycket av det. Och det här är bland den godaste skinkan jag ätit i hela mitt liv. Det här är en smal rökt korv. Det är alltså en korv som är gjord med lite kummin som krydda. Och den är liksom, ni ser den bara glänsa ut av fettet. Men det här är i ärlighetens namn när andra äter. Det här mästerverket tar han 40 kronor för. Det är ju rena skämtet. Man skulle ju kunna köpa 10 stycken utan problem. Det här är ju så långt som de sunkiga ölkorvarna i butiken när det går att komma. Smaken är helt sensationell. Den smakar liksom... Den är lagom rökt, den är alldeles perfekt. Faktum är att när jag åt den första här, då skickade honom ett mejl och skrev att du får ju skärpa dig, för den är helt fantastisk. Den är perfekt rökt. Den tar inte över, det blir liksom inte för mycket, utan det blir bara den här... röka tonen. Ja, men dra åt henne. Sist ut, fänkål salami. Det är alltså en lufttorkad salami. Om det bara gick att leva på lufttorkat kött. Han har liksom hittat en så bra balans i det här. Den smakar svagt fänkål, men den är liksom så långt från vanlig salami man kan komma. För den är mild och köttet är liksom alldeles mjukt och fint. Den har inte torkat ihop helt än. Lagom mycket fett i den. Den smakar svagt av fänkål och köttet kommer verkligen fram.
Ja, det här är helt ljuvligt. Jag är medveten om att det här kommer att låta som en reklamfilm, men poängen är att det får faktiskt lov att vara det. Jag älskar när små producenter gör såna här fantastiska saker. Och jag kan störa mig ibland lite på att han inte säljer tonvis egentligen, men då kanske det förlorar lite av sin charm. Se det här som en uppmaning. Har ni möjligheten, ni bor i Stockholm, Uppsala området, se till att gå in och beställa. Ni kommer inte ångra er. Om du tyckte det här var lite spännande och vill se mer grejer från små producenter, så tryck ett denna like. Har några tankar, funderingar, om du har testat det själv, skriv en kommentar. Om du inte redan prenumererar, så gör det.